Ja, berätta. Pappa tog hem en gammal trumma så här, som han fick av en polare. Och sen dess har det börjat så här att vi har såna här mexikanska rattle shakes uppe. Såna började skaka as mycket. Så började, fast det inte var någon vind alls, det var helt vindstilla. Så började badrummet låsa sig självt och skit. Fortsätter det? Nej. Det höll bara på typ i 2 dagar, sen bara slutade det. Sen slutade det? Ja. Som att någon bara typ hej hej, här är jag. Ja, exakt. Okej. Och vi har kvar den trumman tills idag. Ja, och det har inte hänt något mer? Nej. Okej. För du vet att saker kan följa med, eller andra kan följa med, sägs det grejer. Ja, han har också. Nej, vad har du? Har du visst min farmen? Va? Min farmen. Nej, men det var bara nej. Men vill du hade varit med någonting? Vill du berätta? Nej, det är lugnt. Du berättade ju om några glas. Ja. Som de ramlade vid tvättmaskinen när det var ingen där. Det var diskmaskinen menar du? Eller tvättmaskinen? Nej, alltså vi har så här pant... Jaha, okej. Okay. Så att de ramlade, men tvättmaskinen var inte igång? Nej, det var inte igång. Ingen värme, det var bara jag. Okej. Okay. Och så då satt jag på mitt rum och så hände det.